Hey everyone, how's it going? Welcome to a new video. Welcome to combatreadyhq. We are carry on with the Ranger Soldier series, the Swedish Ranger Hunters, the Ranger Soldiers. You can always check out the original video in the description. Sadly, for episode 6, we don't have English subtitles. The previous 3 we did, but I can't seem to find them anywhere for episode 6. I'm going to continue looking for future episodes, but we got by in 1 or 2, and I'm sure we'll be able to get by in this. So, hope you enjoyed the video. Remember to like, subscribe if you do, but let's get into it. Jag vet inte om jägare passar mig jättebra egentligen. Ingen mat. Kul att se hur man reagerar på det. Men gud, ska det vara så här? Det är beryktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. Vi var iväg på marsch. Det var andra veckan i fält. Det har känts bättre än vad det kändes första fältbacken och man har kommit in lite bättre i det. Vi hade ju tagit med skyddsmasken så vi fattade att vi skulle använda den. Vi fick testa vår skyddsutrustning och veta att det verkligen fungerar. Och det var att vi fick gå in med regnställ och tårgasmask i ett rum och känna av hur det var. Ja, så då är ni väl laddade för dagens övning, eller hur? Ja. Vi kommer att gå igenom hur övningen går till, säkerhetsbestämmelser. Ja, det är nervöst alltså. Skulle ni er mask läcka, använder ni den? Ja, kom igen ni! Det är inte omöjligt att ni kommer att känna att det sticker lite i näsa och i ögonen. Att det känns lite i halsen. Nice bit of CBRN training. Chemical, biological, nuclear and radiological. Kommer ni att märka det? Vi rörde på oss för att se om det skulle läcka in i själva masken. Jag har varit med om tårgas innan så att jag vet ju att det är ju ont liksom i ögonen och det är svårt att andas. Och man upplever det som lite klaustrofobiskt först. Man vet ju liksom att det finns en farlig gas utanför, men man kan ju andas alltid lugnt så att det skapar en väldigt stor trygghet. Det var ju lugnt. Jag som tur var så läckte inte masken. Det började svida lite på halsen. En gäng myggbett. Vad kändes det som? Det känns som man andas genom ett sugrör i munnen typ. Så har en slank i vattenflaskan. Så häller det som ett dropp där. Som en brutal jävla fotbollsmatch där. So as you can see there, they're going into the gas chamber. It's actually pretty disgusting. They seem to have kept their masks on for now. But you can see what they're doing as they're brushing off. They had a brush to look like to brush it off. We had a pad, I can't remember what it was called now, but pat, bang, rub or something like that. Oh my God, I can't remember. But that's basically, you have to decontaminate yourself when you're in that sort of environment, whether it's chemical, biological, nuclear or radiological. You've obviously got to decontaminate yourself every time you do something. And obviously if you want to drink or eat, you can't take your mask off. So as you can see there in the mask, they've got a drinking straw. So you attach that to your bottle, turn your bottle upside down and then you drink it. I remember doing this when I first time did it in training. It's disgusting. We used to have to go into the chamber. You walk around, do a little bit of exercise, some star jumps, and then you'd have to take off your gas mask. And I think it was you'd have to say your name, rank, and number, and what regiment you were looking to join. And then you would have to put it back on, and that was one of the first initial tests. And then as you go on, you have to decontaminate when you're in there. So decontaminate your face to take a drink or have some food or whatever it is. You'd have to do those tests in the chamber, and then sometimes they'd have laughs. They'd make you just take your mask off and see who could hold their breath the longest, etc. And then you'd come out and sort of try and get over it. Some people are immune to it. Some people really suffer with it. And now they're about to do a march with their mask on, which is pretty disgusting, doing any form of exercise. Det var en jobbig marsch. Alltså det bara rinner svett och man är inte van med att det är så obekvämt. Alltså man går och tränar och sen går man och duschar liksom. Men här, då ska Block, bang, rub. Allting. That was it. Allt är bara svettigt och sen marschar vi hem. Sen ska du vårda och sen får du ta av dig det svettiga tröjan. Ja, jag tyckte det har varit ganska jobbigt att man liksom har känt sig så smutsig. Det är inte, saker känns inte lika svåra
Ja, man gör det bara. Det rullar på lite. Jag var så jävla naiv från början. I början var man tyckte att det var jobbigt att vara på kasern och stressa runt. Nu är det hur skönt som helst att vara hemma. Paradiset här. Men samtidigt, man bygger verkligen från grunden. Man börjar märka det. Allt som allt så blir det ju roligare, skulle jag säga. Och mindre jobbigt. Men det är väl det också att man vänjer sig. Det vi gjorde första tjänstgöringsperioden, det är sånt vi gör nu liksom, utan att tänka på det. När städning på morgonen och så här, det är ju inget problem för oss längre. De har ju släppt upp kylan så vi får ju lite mer frihet just nu. Till exempel vi får gå till matsalen själva. Men det låter som en bara jättefjantig grej, men bara för att göra det är ganska stort. Och sen får vi också börja göra saker som är lite roligare. Alltså, i början var det ju bara grunder. Man skjuter och det här, och nu börjar vi faktiskt göra lite mer taktiska övningar på till exempel skjutning och eller här inne på kampsport. Är det så att jag ropar avbryt, då avbryter man omedelbart. Ja, bit of hand-to-hand combat. Jag har inte gjort något sånt innan. Att få sån träning, det är också en del av vad man ska kunna göra sen. Maten kommer. Sen skydda mig, putta, skjuta avstånd, dra med automatkabin. Obviously, this is very important because at times you are going to be very close. You're going to be, sometimes you could get that close to the enemy that, you know, you are going to have to push them off and then put a couple of rounds of them, or you may have to kick them off because you might not be able to get your weapon up. Because you don't know where you go, especially in sort of urban environments when you're going through buildings and clearances. There is a chance you could get that close to someone. Trench clearance, look at the Russians and Ukrainians, you can see them getting very close to each other. So this is very, very handy to know. The UK do a little bit. I feel like the regular British Army, I think SF commandos and that, they do a bit more. I feel like the UK, the British Army could do more hand-to-hand combat and it incorporate more lessons and actually have it as better. Have it as a better skill set. I don't think we do enough. I don't know how much they do. They're doing a bit of it in training, but I don't know how much they continue that. Det är när jag tränar kampsport civilt att du kommer ju varandra otroligt nära liksom. Att kunna ena stunden. But you need to be able to know how to defend yourself with a weapon and with your hands. Gatloppet är för att kunna framaggressioner och det är kul. Då ställer alla upp sig med sådana mixar och sen springer man igenom. Nice. Bit of controlled aggression, see if you can push through. Bit of strength. Oh, I like adding the camera on him. Jag håller på med judo, det är inte alls samma grej, utan det är mycket boxas och sparkas. Det är väldigt framåt i det här. Tydliga, kommer fram så mycket. Ja, precis som när vi skjuter med 85 och så. Eller lunchas. När vi är kamrater med varandra, vid varandra så visar vi hänsyn. Nu kommer hjärnan kicka till och vilja kämpa. När någon de facto är på er och trycker er mot väggen. I like those masks. You can go pretty full on with them. Those headgear. Vi taggar ner lite. Avbryt. She ain't holding back. She's going for it. Nice. I like this. The only real bit of milling you do in the British Army now is on P Company. So you do a little bit of hand-to-hand, but you won't headgear and boxing gloves unless you do actual boxing. The only other time now is milling if you're doing P Company. Or if you go in SF or somewhere, I believe. That's it. Jag vet inte. Jag fick en smäll i huvudet som jag inte var beredd på, så jag blev helt yr typ, och
Det är ju en upplevelse som allt annat med den här utbildningen. Man får ju ta sig an det obekväma. Ja, fan, det är obehagligt att sitta i den här situationen. Och speciellt när man hade så lite sikt också så kom det bara slag överallt. Först tänkte jag faktiskt såhär, ska jag sova med dem själv liksom? Så bara, ja. Och det är ju inte alls konstigt nu. Alltså det är inte alls märkligt. Och först var det lite så här, ja, okej, nu ska jag byta om här inför dem liksom, killar. Det är inte onaturligt att det känns jobbigt att byta om för det andra könet, jag måste säga. För jag tror att de också tyckte det var obehagligt att byta om inför mig. Men det där går snabbt över. Allt det som jag tänkt skulle vara jobbigt var inte jobbigt. Alltså, det här med att duscha med killar. Jag har en egen dusch som är avskild, jag måste säga. Som jag kan stänga, som jag duschar i. Och de vet det. De har väldigt mycket respekt för min dusch. Det är så här, om de är där och så hör de att jag kommer så bara, oj, förlåt, jag går ut. Så jag bara, det är lugnt, alltså, det är helt okej att du är i min dusch. De har ju väldigt mycket respekt på det sättet. Jag visste ju inte att jag var ensam tjej, men på KPN så förstod jag att jag är ensam tjej. Ska jag göra det här, ska jag inte göra det? Jag har ju till och med frågat Lugnet om han tror att det är möjligt att jag klarar det, och det vet man ju inte, det är ingen som vet. Den är ju ganska liten till kroppsbyggnaden, och när man lastar på tung utrustning så det bär ju hon i förhållande mycket mer, mycket tyngre. Under de första 3 månaderna där finns det restriktioner i hur mycket vi får belasta rekryterna rent fysiskt. Ett exempel är att vi kan inte komma in och genomföra fullständig träning, så långa marscher med den största, tyngsta ryggsäcken. Därav kan vi inte veta i det här skedet om hon klarar detta. Det gäller andra rekryter också, inte bara henne. Och det som jag kommer fram till är att det handlar inte om du är tjej eller kille, utan det handlar ju om dig som person. Man får inte tänka för långt fram, utan du får tänka på den här veckan, den här dagen, och göra sitt bästa och bara inte ge upp, för då förstår man att man klarar mer än vad man tror. Jag kommer kunna presentera här nu. Scan inside for some sort of lesson now. Den militära grundutbildningen, det är första steget in i Försvarsmakten. Och de här rekryterna genomför en 9 månaders soldatutbildning. Av grundutbildningen så är de 3 första månaderna tillägnat att varje enskild individ ska ha samma grund att stå på. Där utbildar man grundläggande soldatkunskaper. Sådana saker som alla ska kunna. Därefter resterande 6 månader av grundutbildningen genomför respektive individ en speciell befattning. De befattningar som vi utbildar under den här grundutbildningen är gruppchef, leder gruppen, ställföreträdande gruppchef, leder framförallt gruppens materiel- och återhämtningstjänst. Det är kulspruteskytt och fältarbetsman. Skjuter kulspruta och upprättar minor. Hämta det här! Det är understödssoldat. Skjuter gruppens tunga vapen. Så granatgevär. Nice. 58. Det är signalist och sjukvårdare. So you got the signalist, some sort of grenadier, you had the gunner. Kunna omhänderta sina skadade kamrater. Medic. Förare som kan framföra de fordonen vi har. Looks like you go through it all, trained in it all. De milstolpar som finns under utbildningen, det är 3 stycken utbildningskontroller. Vid dessa tillfällen sätts soldaternas kunskaper, färdigheter och inte minst vilja på prov. Det är övning aldrig upp som kontrollerar att rekryterna kan fortsätta lösa sin uppgift trots att so they go for the training program here. Är svåra. Det är baskeprovet som syftar till att kontrollera att rekryterna har nått den nivå avseende soldatkunskaper som ställs på alla soldater vid det här regementet. Efter genomfört baskeprov tilldelas rekryten den gröna basken med 3 kronor i baskemärket. That's obviously getting their beret, the cat badge. Slutövning och jägarprov. Där prövas enskild grupp och pluton i jägartjänsten. Och klarar de det, då tilldelas de... And then getting their ranger tab. Jagara. Excuse my pronunciation. Får er börja tänka på. Det är de här befattningarna som gäller. Efter det sen kommer verksamheten lugna ner sig lite. Det kommer vara skyddsvaktsutbildning. Det är mycket tjänst inne på kasern. Det här har ni förtjänat.
Sen efter skyddsvaktstjänsten, vad händer då? Precis, aldrig upp va? Ska vi städa samt läsa nästa kapitel i Strimmuseet. Slagsyn, man börjar flyga åt alla möjliga håll, man har ingen koll och så till slut så blundade man ju bara för att... Jag känner att jag kan bli befärdig, jag har koll på grejer. Getting a good bit of food down at the end of each day. Make sure you eat well, very important in training. Great time to socialise as well and catch up. Jag vill farbare så jag kan få spränga grejer faktiskt. Understödssoldat, det blir bara skjuta stora vapen. Allt var ju väldigt intressant. Det är nog förare för mig. Det är kul med fordon. Jag är nöjd med allt. Inte med frågan tror jag. Jag pluggar sjukgymnast. Förut. Det var inte kul. Men nu blir det mer blod och sånt. 3 befattningar faktiskt. Jag kommer söka ställföreträdande gruppchef och sjukvårdare. Gruppchef. Det är ju den som vore jävligt kul. När man har skåpsordningen så förstår man att det är fan jävligt effektivt. Jag har ju koll på vad alla de här saker är. Vi från befälssidan är förhållandevis nöjda med er. Ni utvecklas i rätt riktning. Överlag så ser det bra ut. Det var ju typ november och så här. So another decent episode, a little bit hard without the subtitles, so I'm going to do my best to get the subtitles for the next episode. But you had the milling, the sort of hand-to-hand combat, really good for teaching people controlled aggression, to switch it on and switch it off. Right, fight, switch on the aggression, and then switch it off as soon as you stop. It's a great way of switching on that aggression so you can control aggressive situations when you're out on the battlefield. It's really, really good for doing that. So I absolutely love that you actually do that, because like I said, you only really see it when they've got actual boxing gloves and headgear on is milling now in the British Army, and obviously SF, and I think the Marines are doing a little bit more. I feel like the British Army could do a lot more sort of hand-to-hand combat. So, but we're getting through it. We're pretty much nearly halfway now. Really enjoying it. We'll move on to episode 8 next. Hope you're liking the series, and I'll see you soon.